Berit Wilson heter jag. Jag är 88 år gammal. Jag bor i familjehotellet i Hässelby gård på Ormensgatan. Jag har bott här i 57 år. Jag hade ett halvår innan börjat med ett nytt jobb på Dagens Nyheter. Och hade en chef där som bodde i familjehotellet. Och när hon träffade mig och såg att jag var en ensam förälder med en treårig dotter, vilket som inte alls reflekterade över själv på något särskilt märkvärdigt, så sa hon: du ska bo i familjehotellet. Jaha, sa jag. Och på den tiden så gjorde ju allting så roligt. Familjehotellet var tänkt för unga, pigga, akademiska familjer med barn. Det fanns allt från damfrisörskor till bastu, till vävstuga, till daghem, eftermiddagshem, restaurangen. Det var ju det hjärtat i mat i huset. Vad var det man hade den här till då? Eller vad hade du den till? Man ställde ner dem i maten och så fyllde de dem med mat när man inte kunde gå till mat, till matsalen. Jaha! Vi hade ungefär såna här skålar, blå. Och så hade vi eldfasta formar. Man satte dem i tomma i korgen och ställde ner korgen på morgonen. Och sen släpade man hem, för det var ju ganska tungt med den där porslinen. Och då kunde man, precis som du säger, sätta det i ugnen och värma. Ja. Vi har fortfarande kvar bastun och vävstugan och snickarverkstan till exempel. Men mycket av den andra servicen, som till exempel en servicebutik, en kvällsöppen servicebutik som vi hade inne i korridoren, har försvunnit med åren. Det var inte alls dumt. Du brukar säga det. Var det inte folk i det här grupp 8 som bodde här också? Eller har jag missförstått? Jo. Birgitta var ju den första, en av de första. Ja. Birgitta Bolinde. Ja. Hon bodde här. Och den gruppen bildades i Uppsala egentligen. Mm. På ett litteraturseminarium. Ja, just det. Och Birgitta var en av dem. Men eftersom jag var vän med Birgitta så, och gjorde allt som hon gjorde, så gick jag med så fort de öppnade för en bredare anslutning. Ja. Först var de ju bara 8. Och det var 68. Ja. Och då var det ju uppror här i huset. Så att det liksom låg i tiden. Ja, men jag tänkte just det. Låg i tiden att opponera. Helt amatörmässigt, väldigt amatörmässigt skulle jag säga, så skickade de polisen på oss. De kom, rusade in i matsalen med buller och bång och krävde legitimation. Det var ingen människa som gick med legitimation i matsalen. Jag sa, vi bor här, det är vårt hus. Jag älskade att sköta diskmaskinen där. Det var så där stor risk. Ja, en sån där man... Ja, just det. Ja. Din mamma stod och stekte 100 ägg en gång, kommer jag ihåg.
Vi var så amatörer, vi visste ju inte hur man skulle laga mat. Ja. Och så var det någon som tyckte att man skulle ha stekt fläsk och stekt ägg eller till någonting. Jag förstår det. Mm. Vad blir det för mat idag? Idag är det... Har ju just det. Här. Det är grönsoppa. Cirka Lisa. Ja. Ta en sked. Ska jag smaka också? Det är långt till klockan 6, vi kan stå här och smaka på. Ja, det finns ingen soppa kvar när de kommer. Jag behövde inte gifta mig, jag hade en jättefamilj runt omkring. Om du frågar mitt barnbarn så tror jag hon tycker det är ganska kul. Hon tycker om mina vänner, säger hon.